Lilla Augustpriset 2014 tilldelas Orangeriet av Matilde Villegas Bengtsson. Matilde, vad är du? Vad är du? Grattis. Men ja, jag vet inte, tack typ. Det här är skitkul. Och ja, nej, det här är typ svårt att greppa, verkligen. Matilde, hur kom du på idén att skriva din bok? Eller din historia? Min novell kom till på Melodifestivalen. Är det sant? Ja! Det är väl lika stort som julafton i min familj. Och vi bänkas alla efter en bra middag framför tvn. Och så vinner Conchita Wurst som har klänning och mustasch. Och vi diskuterade med vad är detta? Är det en kvinna eller en man? Kan man vara både och? Och så tänkte jag, och sen så har jag också läst en massa debatter på nätet. Och det har varit väldigt mycket med feministiskt initiativ och sånt. Och jag har själv haft den här erfarenheten av att inte vara bekväm i sin egen kropp. Att inte vilja vara den man är. Så kunde jag väl på något sätt sammanfoga mina egna känslor med en transperson. Underbart, vi ska läsa den. Tack, vi är glada och stolta för dig.